Det hørtes jo jævlig gøy ut. Inn og ut, og inn og ut, og inn og ut, og ingenting, liksom. All right. Så kan vi kalle det? Invalid? Ja, nei, men det var... Nei, det er en bug. Plutselig så bestemmer Uplay seg, eller... Rainbow Six bestemmer seg plutselig for at... Spillet er invalid? Kåler det? At du ikke finnes på Uplay, så da får du ikke lov å gønne. Fast det finns ju faktiskt väldigt många spelare som uttrycker att de inte vill ha Uplay, så Uplay uppfyller ju bara deras innersta önskningar. Sen så att skyldiga drabbas, det är en annan sak. Oj, fan, vi är gamer. Japp. Ja, det är det. Oj! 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 Jesus Christ! Ikke bare litt rasist heller, liksom. Jeg kom inn, sa N-ordet, så bestakk han. Jag undrar förresten hur lång tid det tar innan man kan få ett anfallslag där alla anfallsoperatörer har namn som börjar på B. För vi har tre stycken som börjar på B i den här matchen. Så du brukar namn hans, eller? Kan jag bruka namn hans, eller? Nej. Fordi ja, men... du sitter i voice chat med en av moderatorene. Ok, bottenvåningen. Sånn, ja. Jeg kan skal bare huske hva han heter. Bare ta en random, nu så banner vi han. Hva det var igjen? Jeg forhørte, jeg skulle jo egentlig sende melding til en av moderatorene, men så kom jeg på, shit, han er en av dem her. Bottenvåningen, som sagt. Någon i chatten vet vad vi sysslar med. Nej. Kan vi inte ha några fler folk som bara kommer in och säger N-ord och så bestick dem? Vär så snill. Det har hört ju så kämpekonstigt. Spräng kommer! Jag vill övervåka. Snyggt. Ups. Vad gör du? Jag har din ryggdikt. Ja, men då bara... Nej, jag var inte ens klar att sajten var där. Jag åker bara lite genom showen mitt heller, liksom. Dropshot doesn't work, dummy. Mål bekämpat. Alibi. Jag vill inte ha sajten, så jag kan bara få pusha in mig. Åja, du bara gick an. Ja, okej, ja. Mira nere i hörnet till vänster. En till där. Det är åtminstone en till, kanske två. Ja, det är två till i det rummet. Ja, nere till vänster. Nere till vänster. Vi får stor stryk. Nej, jag fick ju döda min första på online i alla fall. Trevligt. Sist jag spelade online, då blev det katastrofslags för mig. Lol. Jag hörde det, okej. Är det så? Damn. Att det var galva från... Åh, ja. Men den lyden i den där villa, det må de fixa, ass. Den är inte så ille nu som den var på TTS-en. Jag hade klagget på den tidigare idag, men nej. Så kom jag på att jag hade glömt att skruva på Surround. Ville någon ha mute, eller? Nej. Nej. Kanske lärd på Rando. Åh, ja, ska du ha Kavira? Sure. Jag kan inte pröva ett par, tre, fyra, fem, sju, åtta, nio runder. Säg bara till om jag råkar stjäla er main så fixar vi det. Nej, det var bara att jag startade upp spelet och tänkte fan idag ska jag spela ett Kavira. Så kommer det här bara, nope! Jag har alla och jag vet inte fan vad jag ska spela, så jag vill se ifrån om jag tar en offer så kan vi spela. Ja, det var bra att jag hade lite mer skit för att ha det. Jag bryr mig egentligen inte så mycket, jag är bara för att spela casual och vara casual. Ja, normalt sett så ger jag också fan, men akkurat idag så har jag munches på Kavera. Jag har inte så väldigt mycket emot att spela han Maestro heller då, för jag gick ju in, jag är ju enda unranked, så gick jag in och började spela någon av placement-gamesen mina, så fick jag 20 kills med Maestro. Oh? Jag känner det lite urettfärdigt. Located the biohazard container.
Kamera i position. Door blocked. Evil eye is ready. Jammer initiated. Ah! Fuck, det var mange der. Hva gjør? Hvis dere går bort til det vinduet, så ligger det en nede og en 50 og... Nå tenk. ...tilvis heldig vinkel. Det var kanskje noen kunne lukka den døra her da. Er du klar? Er du klar? Er du klar? Ja! Ja! Jag stör ut någon antagligen på den här sidan. Stans upp och bor där. Ja, det är någon på den east side. Jag har uppfattat. De droning. East and north. I don't see them, I hear them. Kommer från tak. Spräng kommer! Den är utstörd, verkar det som. Ah, shit! Jag håller nu, C4 that bitch. Nej, men jag skjøter i ryggen. My bad. Skulle jag lyst att vänta, den pushar mig. Jag har uppfattat. Jag försöker hålla så mycket koll åt det här hållet som möjligt. Fail. De är uppe ovanför då. Valt. De har öppnat valt. En är inne. Kommer dörren. Jag tror det där blir ambush så prövar vi allt här nu. Det här var icke den bästa situationen inne. Nej, det är... Jaha! IQ nedkämpad. De är inne, de är inne. Ja, aj, fucked. Ah, okej. Ja, det var en där, ja. Okej, halla. Soul point. Här är det strutting på ett nivå, ass. Det är en där. Jag ska vara helt ärlig och säga, jag har ingen aning liksom hur jag spelar Secure Area. För jag har inte spelat Secure Area på liksom ett år, så... Vänta fan, vad som är meta? Ska alla sitta på site? Ska alla sitta och klämma väggar? Ska alla roama liksom? Vad är stratten här? Jag förstår inte. Vad är Secure Area för då? Stratten är där casual, så who gives a shit? Det är, bortsett från det andra teamet då, för det är... Give very. Det gir så mange fucks. Jeg lurer på hva rank de er. Altså, det behøver ikke å være nødvendigvis noe spesielt med rank. Det har blitt det nye nå etter at de innførte MMR. Er jo casual stars. Det er jo folk som faktisk spiller som om det er ranked i casual. De går aldri inn i ranked, men de spiller med teams og strats og hele pakka i casual. Det er jo da det skjer. Ja. Kan ikke slappe av noe stilling. Som regel så er det i casual jeg gjør sånne random strats hvor jeg for eksempel går out of shotgun og roamer med to shotgun eller liksom. Eller gjør masse random shit, men jeg føler... Og tre har det litt innom. Det er litt kjedelig. Ja, nei, der er jeg helt enig. Fattet målet siktet. Og det er det vi kaller invalid. Mira och Ella. 10 seconds to insertion. Okay. Ja, Mira och Ella är liksom det ensam som skannar. 5 seconds to insertion. Hitta och nedkämpa. Nej, nej. Jag följer vi ska bara rusha. För de har liksom det värsta site akkurat nu, så... Easy. Ja. Yeah. Ja, verste site er ikke det i garasjen.
Nei, det nederste, det er jævlig easy. Secure area, vet du, er bullshit. Det er noen der en av dem plasser, vet du, faen hvor, men... Det er liksom, dronen min er død, så det hjelper meg ikke så mye. YOLO, det er casual. På andre siden, andre siden, andre siden. Ja, ah, jeg trodde du skulle pushe andre siden, da. Ah! Holder shotgun. Fan! Jeg gikk inn. Det går bra. Jag blev dödad av Kavera. Hon var till vänster, rummet till vänster där. Ja. Det är så stolt. Jesus Christ! Känner man de folkan här? Please, jag öppnar denna dörren. Vänta lite. Ja, det är en till där inne. De är två där. Jag visste det var en till, men jag prövde att följa med på han som kommer bak här. Hello guys! Okej. Okay. Gentle LJ tracka meg gjennom veggen, gitt. Hørtes jævlig gøy, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg forstår ikke helt hva jeg blir skannet. Åja, det er hvem her, det er sant det. Snykt. Ja. Jeg trodde det var hvem der, fuck me da, hvor i helvete er det jævla kamera? Åja, her. Sant det. My bad. Nei, jeg spreng den der, så kan jeg løpe inn. Takk. Snyggt. Bra, bra spillet. Fan, jeg nice. Fikk ikke med at det var så lite igjen. Bra bridge. Det var bra spill. Lol. Hvorfor i helvete klarte jeg å åpne opp alle andre plasser enn der jeg satt? Alt ble jo skuttet. Fordi du er god i spillet. Aha. Flink å spille rundt deg. Ja, du skremte dem, vet du. Så kunne jeg bare løpe. Da gikk det fint. Så var det en jævla Ellen som tok sånn 3 år å pushe opp den jævla trappa, da. Jeg satt og ventet på, jeg hadde ikke lyst til å pushe inn rommet, men jeg satt og ventet på. Men det var jævlig smått, fordi hun var i det naborommet til trappa, Ellen. Og så sikta hun på meg. Og så, når jeg kom på hjørnet, så kikker jeg opp til høyre, opp mot den som var overfor meg. Og så sikter jeg tilbake igjen og pre-fire meg. Ja, hun prøvde sikkert å se om det var noen andre som skulle komme, fordi du ikke så. Ja, det her nei, er men, også... Nei, men hun hadde ikke sett meg i det hele tatt. Hun så ikke på meg først. Altså, hun så meg først når hun hadde pre-fire meg. Det var det som var spesielt. Ok. Ja, RIP. Ja, nei, jeg satt nå i hvert fall der og ventet. Jeg hadde ikke lyst til å pushe inn på rommet, for jeg visste hun var i trappa og hadde planen om push-up trappa. Jeg visste ikke når. Åh! Det er jo nå det skjer. Du må putte frostmats her inne. Her. Da har det skjedd. Alright, jeg tar. Fordi da legger jeg den jævla trap-tingen min her, ikke sant? Så hvis noen downer, så bare eksekuter den. Alright. Jeg gjorde det i ranked og hilarious. Folk blir litt mad da, men det er sikkert bra. Faen, jeg er nesten gjennom her igjen. Åja, oh, det er bathroom, ja. Ja, nei, det er bare reinforce her, hvis dere har min. Mm, jeg kan ta den. Nei, vil du... Oi! Oi! Husk å gå fra siden, jeg forsøker å ta seg inn snabbt. Du skal tagge meg en gang. Granat. Ja. Nei, de går evig frustret. Ja, nesten. Ah, granat! Åh, nei. Skjønne alle de granatene og dronene her, det er så kære. Hei, du, vi kan snakke om det her, ok? Uppfattet, klart til slutt. Nei, da sitter jeg her, da. Hjelp. Noen, hvem som helst. Markia, hvart behøver du hjelp? Jag har en injur. Injur. Snyggt. Bra jobbat. En som pushar bak mig, en som pushar bak mig. My bad. Snyggt. Jag stänger fönstret. Ah, fan, han var utanför.
Buck var fortfarande utanför det där fönstret. Jag fattar inte varför han stod och väntade så jäkla länge. Men han lyckades plocka mig så fort som jag markerade skiten. Bästa platsen. Lovlig. Kommer en granat i huvudet. Jag kan fortälla om han kommer för bathroom. Får insta-spotta, vad i helvete? Jag tror ändå det är en drone där under den plats. Det är den som fuckar mig över. Jag vet inte hur den är. Ja, där. Ja, men det förklarar mig. Han drönar vid dörren. Kommer från sängen. Ja, där. Det hållet. Drönade han ifrån. Har du brukat shotgunen, liksom pistolen, hvis han kommer dörra vid sidan? Den är broken, I love it. Den? Den är broken på close range, I love it. Fire rate är så jävligt svär. Okej! Han måste sätta dina fötter. Nej, alltså han drömde den där. Han såg farligt i fötterna, menar. Det där är samma karn. För andra kan inte bara IQ få ett annat bättre elite skin. Det här är en förolämpning mot karaktären. Hä? Kan du säga? Det där är andra gången han gjorde det där. Han trackade mig genom väggen i en annan runda och nu vet han akkurat var han stod en och kastar en granat akkurat perfekt på insidan där. Han har en bra win-loss ratio, men för en eller annan grund så har han shitty KD. Det var väldigt speciellt. Det var sært. Det är alltid sånne sære folk i casual. Du må huske på at hvis du bruker wallhacks, så betyr ikke det at du er flink til å skyte. Nei. Jeg sa jo det, sære folk i casual. Nei, altså, det har vært helt siden Lion kom ut, så har det plutselig vært en sånn... Du møter på folk som... aldri har vært over Silver 4, som plutselig ruler dritten av deg, casual. Men i Ranked så suger de, og det er en KD som er bedriten. Men plutselig så blir de kjempebra. Jeg lover, jeg har aldri vært over Silver, lover. Jeg er ikke noe spesielt god, jeg skal ikke påstå det, men... Det er det andre kampen. Det har blitt jævlig spes etter at Lion ble introdusert, for å si det sånn. Lion er kraft. Ja, men jeg mistenker at de bruker seg av Lion litt mer enn bare til Lion, for å si det sånn. Ja. Ah, ja, apropos Lion. Jeg vet ikke da. Jeg saknar att spela for Mighty Dax. Jeg glemte fan att jeg skulle på butikken. Jeg er ansvarlig. Så, då är vi redo. Förhoppningsvis. Jag vet inte, fan, men... Vi kör! Vi kör! Tjena, farfar! Oj! Oj! Oj, men vad är det nu? Åh, nu är det faktiskt bomb då. Åh, det är ju delish. Nu, vet du. Nu blir det action. Ja, de är nere. Första plan. Uppfattat. Jag avspannar andra plan. Okej, plan allsamman. Vigil kan vara andra våningen. Så blir det win, jag lovar. Jag kan bara inte följa till mig. Jag repeterar, Vigil antagligen andra våningen. Ja. Vigil är en liten cancer kid, så det nej, Vigil är bäst. Vigil är brave. Nej, han är lite kack eller kär, ska man säga. Säger han när jag inte spelar. Ingen av dem som skjuter camps, då. Någon som öppnar vinduen. Nej, dörr. Vindu, dörr, vindu. Jag vet inte. Boop. Boop. Vi kan gå runt då, när vi tänker gå härifrån. Vi kan gå från kitchen, så kan vi öppna väggen. Ja,
Tango down, Tango down. I'm down. Tango down, Jäger. Jäger. Kommer in. Han kommer, ja. Höra. Kan öppna vägen här. Späng kommer. What? Jag följer det spillet här. Späng kommer. What? Jag sköt han i tryn. Han är ned i gangen. Jag sköt han i trynet, men han dödade fan inte. Det är Legion. Han är mål bekämpat, ah, Legion. Var är han? Person med pistol. One friendly operator remaining. Pistol. Nej, listen. Pistol. Ja. Snyggt jobbat. Jag är flink i videospel. Pappa, se på killsen mina. Fan för någon latency vi har. Ja, det är tydligen inte bara jag alltså. Sprätter över 200 i perioder här. Ska vi gissa 200? 200 poäng. 225 för att vara helt nöjaktig. Oj, vänt, jag har ändå inte prövd det här och hoppa ut av mappen. Med jag skulle ta av attachmenten, fan i helvete. Jag sätter upp kameran någonstans. Säg vart ni vill ha den. Kamera. Ja, vet inte, en plats. Ute. Oj, ja, du menar bulletproof kamera. Ja. Jag kan visa dig hur du kan sätta upp. En sån liten spot där det är useful. Ja. Ja. Jag letar upp det i Palano. Hörtes väldigt intresserad ut. Bara ja. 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 Oh yeah, good boy. Kill yourself. Oh yeah. What? Jag sa ingenting. Nej. Hallå? Jag vill faktiskt att han fyren på andra laget ska dra. Ah, okej. Okay. Då går det fint. Selvmord ska ikke komme i hans tanker for i morgen. Da går det bra. Tog nog bara en halv dag før dette gikk seg til. Så jeg tenker, kan jeg åpne her? Jupp. Visste du at du kan åpne opp rotering selv? Jeg føler bare at du blir så jævlig amazed. Du bare kan skrive ut her for noe. Aldri, aldri! Det er en hull, hva i helvete? Ok, det er en A et eller annet. Compromised! Faen, hva var det han var da? Lykke på det, var han... Ja, hva vil du ha kamera? Sorry, jeg prøver å... Vem sköt mig? Jeg skal skjuta tilbake. Du fortjener det. Jeg kan snakke om dette. Jeg kan svåne pigge for det. Nei! To sek. Tosek, de er på vei. Tosek. Told you! Jeg gjorde det for deg, Jäger. For jeg skjøyte for morors skyld. Bare putte den her. Jeg hørte at det var litt av Ree som pushet her. Men är de så pass efter mig? Ja, jag har en i sovrummet. Jag har fattat. Nej! Varför gick jag bort hit? Han sitter utanför eller? Ja. Sitter överallt här. Nej, det är en... Det är en död person nu. Nej, jag var inte helt sikker. Du kan öppna upp den vinduet där. Ja. Sodom, avstånd. Och så ser du... Ja, där. Åh! Jeg la inn ei kule, men han var tydeligvis glad over meg. En til der. Hvor er du? Fall tilbake. Kommer to der! Faen, jeg får ikke tenkt å spille lenger. Jeg er pensjonert. Kan få lov å se på. Ja, det er to utenfor. To utenfor det fönstret. Oppfattet. Et vid varje fönster. Bare sitt her og vent. Det er en der inne. Det er en der inne, ja. Åh, oh, nei! Faen! Jeg har ikke løpt, da! Faen også, jeg kommer ikke herifrån. Hoppa på.
Du kan hoppa på den vasken där. Eller så må Legion pusha dem, för att säga du fuck. Så väntar jag bara. Fan. All friendlies were eliminated. Oh my bad. Jag skulle ha efter de 2 killsen så skulle jag ha skulle se om jag hade sett. Och så gjorde jag det för jag förlorade. Jag lovade. Det är lugnt. Jag är flink i video. Nej, men då blir det blitz då. Kommer du spela med alla de jävla elitskinna nu? Vad fan är på Smurf? Jag menar, jag är ny till spelet. Åh, sweet. 2 sköldar. Ja, kavla upp ärmarna då. Ärmarna nu då. Ni har inte så mycket annat val. Nej. Ba-da-ba-ba-ba. Det är inte living. Jag tror det är uppe. Jag körde vilse ut i skogen här. Ja, jag har också kört vilse. Jag hamnade ner i vinkällan. Jag har inte ens kommit in i huset. Nu är jag inne i huset. Så, andra våningen. Ja. 5 seconds to go. Jag står på bomba. Fortsatt inte registrerat. Jag vet. Vi fixar scanning i den nya öppningen. For the horde. Fan, inte scanna en shit. Pass på spawn peaks då. Uppfattat. Han handlar med lite man efter de 2 kills han tog i förra runden. Är det liv av ni? Sprain kommer. Ja, jag tycker det är liv av. Ja, det är ju Mad vi finns nu då. En geo och en signaldisruptor blev förstörda. Jag satt upp en spräng på dörren. Ja, stöver. Vi har inte tömmat, nevermind. Castle. Jag tar den. What? Från trappen? Hallå. Vad sker det? Wow. The diffuser is no longer in your possession. Färra listningen, du är död. Det finns ingenting som ändrar på den saken. De får kulor. Okej, jag har en plan. Jag har en plan, jag har en genial plan. Är den timern klar innan min stund? Det är så genial plan som den planen här. Men visst, alla rushar lika fort så går det bra. Så här. Okej. Det här är sån 100... 200 IQ-strats, okej? Så du tar av alla attachmentene mina. Alla sammen är bara av. Så ska jag stå på en av klonen mina. They won't know the difference. Varför gör jag det här mot mig själv? Därför att du är elak. Nej, jag är toxic. Bara så mycket att du blir insta-killed i det du kommer mellan mig i vinduet. Nej, men okej, okay, så idén är att du ska löpa runt och så ska du ha... Så att de vet att du har en klone där, så ska du gå på dem efterpå. Så de ska veta att klonen din är där. Det är det som är lite sån huvudpoängen. Jo, nej, jag är med på den, men... Så det är liksom, det är bara sån luck om du faktiskt får satt upp. För att vara helt ärlig. Om vi får sån, nej, jag kan ta den vägen. Never mind. Down to 10 seconds. 5 seconds to insertion. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Här kommer de.
Nu är det bara att se om det funkar. Om det inte gör det, skiljer på dig. Jag hoppar nog att de skjuter på klonen min, så... Hvis ikke det er en retard som skjuter på klonen min etter en annen person som skjuter på klonen min, da, for det er litt akkurat. Så det har skjedd en gang rundt meg. Ah, oh, come on. De er nære. Kommer fra kjærkerne. Ah, de kommer två stycken i trappen. Ja, fattet. Cav, jag låter dig ta dem. Jag kastar trapp. Det är nog här borta. Åh, men kom igen! Men nej, klone! Fan! Det är tredje gången det här spelet som jag sätter en skur i någon och den inte ens har någon effekt. För att inte tala om att hon visste exakt vart jag var. Så jag ska irritera skiten ur de här två. Jag har inte någon scope. Jag har bara skutt bak väggen. B. Får göra det här mot Marsha. Om det hjälper ju fan inte när de har två på sig. Ja, oh, hallå. Det är en fiende vid min kamera. Kom och skala den! Du kunde ha interrogat den! Sorry, my bad! Han är innanför panda. Inne i köket. Hade fan ingen scoop! My bad. Ja, det var inte där, nej. Okej. Okay. Ja, Janne, du kunde ha droppat den här för det har kommit... Ah, rip. Ja, två stycken nedanför kitchen. Där rullar... My bad, hade jag lagt hade jag lagt den interrogata han? Den var ju perfekt! Ja, jeg vet, hadde jeg latt interrogate han, så hadde vi faktisk vunnet runden, for da hadde vi snøyaktig glommet. Fuck sake, my bad. Igjen. Klonestraten min funket ikke, det er alt jeg sier. Jeg kommer aldri til å tilgi deg for under å tape der. Ok. Jag ska ta mig en paus. Jag har uppfattat. Jag får det bara inte det, så... Ja, det är inte jag heller. Det är inte där vi sagt att vi tänker sluta. Jag ska ha en interrogation. Nej, men alltså, för att säga det sånt, jag blev skutt 2 sekunder efter att jag hade gått bak väggen. Så det är ett land som inte funkar på min ända. Jag måste finna ut av det, för jag gitter att fortsätta att spela. Liksom andra gången jag upplever att jag löper bak en vägg och så går det 2 sekunder och så dör jag. Det spillet her er shit i netcode. Det er faen meg verre enn det var i fjor vår. Det er shit i netcode. My god. Jeg helvete har jeg en sånn Rainbow Six logo for siden av bildet mitt. Hvorfor ikke? Har alle det? Har jeg hatt det før? Jeg vet da faen ikke for meg. Jeg kan ikke huske å sitte her før. Det her blir siste matchen for meg i alle fall. Tredje gangen gilt. Ja, nå vinner vi. Ja, vi spelar någon villa, det är sant det. Ja, men det här var ju okej. Kosar vi oss? Litt lasting og kosing. Hva i helvete det er? Vi spelar Secure Area, så förvänta er inte att bara snubbla över. Ja, men...
insertion. Var fan är de? 5 seconds to insertion. Kitchen? Vad är kitchen? Nej. What? Åh oh, fan, jag lyckades kasta iväg ner en P-granat, jag vet inte ens hur. Kan det vara i källaren? Jag kollar. Ja. På security area, kan det vara i källaren? Japp, de är i källaren. Det var inte trappnöd. Jag vet inte ens hur jag fick iväg ner en P-granat av misstag. Men... följ lite med, följ lite med. Här vet vi in. Här kan vi in. Här är flinka, vet du. Det går ner. Hello, guys! Follow me! Det var cringe. Glömma sa det. Här är dem. Ah, okej. Okay. Oj, shit! Vänta. Skjut dem i huvudet. Hostile activity through light threat. Biohazard container has been located. Oh no, they're not back, man. Fuck, man. What? They're back us. There's one in there, Habana. Right. Oh, yeah, I lost my hard right. Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated all friendlies. Warned you. Sorry. Sa jeg fra til banen, men han bare, I am potato! Jeg har et potato aim! Kan klage på? Tull meg, har det noe å si? Oh. Får bli lite capcandom. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Ska vi låsa in oss i ett och samma rum? Helst inte. Nej tack. Jo. Alla vaktar var sin dörr. Fan, när du springer med kaveria, med den där jävla poloa från pass, så ser du fan inte något. Kika då, Mila. Åh, jag kan göra swamp peeken med den då, för de, ja. Jag första runden på defense, då går det bra. Da går det fint. Sorry, jag letar efter den där. Den är för fan! Kom igen! Jag ska sätta en jävla fälla på dig. Kom tillbaka. Jag är här! Alltså det är du. Givet. Åh nej. De spannar east igen. Det betyder att de har gjort ting som jag är stolt över. Jag har inte lyst att hoppa ut. Jag drepte Ying, by the way. Ying är död. Som fan. Uppfattat. Bra jobbat. Varför är du här? Ska du ha en interrogation med dig, jag vet inte. Du får definitivt inte här att drepte Ying genom vinduet. Det finns andra att interrogata förutom Ying. Jo, men de kommer fan inte pusha dem här. Och visst de pushar dem här så blir det ju mega wreck. Oh! Oj! Snygg. Blackbird står nere på plassen och härlig vinkel på oss här uppe. Hvor du drept han? Här? Han ligger rätt ut vid vinduet. Han lå eller han ligger? Dude in the dark! Oh, boost me, yeah, thank you. Jag fick sludge. Switch drone. Switch drone i chappan här borta. Han bara sprayar ner Rick. Nej, jag menar... Han ligger här! Jag sprayar den jävla... Åh, vad heter han? Jackal? Blackbird? Nej, Jackal. Vad sista eller vad? Swapping mags. Men hur i helvete han kom in? Jag hörte han ju här.
Har han kommit in ett vindu eller något sånt? Eller så gick han nede? LOL! Snyggt! Rome and the Maestro! De sa det inte kunde bli gjort. Ja, men du, roaming dock var ju, nej, roaming rook var ju ting i den perioden. Och roaming dock är ju ända mer mainstream nu med tanke på att det är one speed så köper det. Det kan hända, men det är ju älst. Var i alla fall, the shit är roma allvarligt många timmar med honom. Mm. Och ja, han har impact, det är sant det. Kanske jag skulle ha han istället för dock. Jag älskar honom. Det är my favorite. Jag tror min nya main är Maestro. Liksom, den jävla LMG:n hans är broken. Det är Ella. Alltså? Det är one speed. Jag har ett abusive relationship med Maestro. Find the biohazard container location. Är inte bra. Han tar på mig lite för hårt om kväll. Ja, men här. Alltså, Maestro är inte farlig med, eller? Har ni sett hur Maestro tittar på folk? Du, han, Maestro är moist boy, okej? Okay? Han är moist boy. Well done. Hittat målet. Snygg. Nedkämpa alla fiender. Recruit Doc Valkyrie. Ja, det här blir ju inte så vanskligt. Hallå? Spräng kommer ovanifrån. Ja, men då mansplainar vi dem hur den världen fungerar och så är de det. Jag tror hvorfor förstår det faktum att hon blir skannet. Ja, Valkyrie. Du ska leta till kameran. Ja. Ja. Ja da. Ah! Fan, jag skyter mig i huvudet. Skyt i huvudet, okej. Okay. Nej. Skyt i huvudet. Gick med dansk. Okay, fan, kan gör det nu. Dansk jävlar. Oj. Jag ska ge er. Spläng kommer. Nej, oh my god. Spräng verkningslöst. Spräng kommer. Hostile activity neutralize the threat. Stiger in. Åh nej, åh jag förlorat. Jag downar en, en är inne. Nej men en är nere. Okej, ber om ursäkt för det här men det måste göras. Rush. Åh nej, du kommer att dräpa mig. Tanken var att jag skulle dräpa dem också, men det gick inte. Ja, nej. Nej, så ta oss och knallen där. Här där. Okej. Okay. Det är icke en finde. Ja, ja. Spräng kommer. Ja, ja, han är nog 25 då. Där ja. Bulletproof camera destroyed. Det känns lite som att det är emot hela konceptet. Spräng! Fan! Han är på dig, han är på dig! Vänster, höger, vänster! Ja, ah, det är han som inte är primitiv. Det är randomen, det. Ja, det är han jävla randomen. Jag rötade mig fred. Jag sprayade verkligen dock, men det hjälpte inte. Nej, jag märkade att du bara... Du är död. Jaja, men vad blir det Roman och Maestro då? Moist boy? Får se nu här, vad ska jag välja? Jesus Christ! Fuck. Sayoshi Roshimi! She-mails again! Ha, var det inte det vi sank på då? Glory to the Lord! Ammo... Nej, butiken stänger 11, vad fan är det här stressen med? Herregud. Lurar jag på. The Lord gazes upon you and judges you not worthy. Jag ska bara bruka en halvtimme på avnå den vägen här. To sek. Med den lilla håndpistolen min. To sek. Nej! Nej! Fuck off! Praise be the Lord. Ja, jag åker förbi. De har sett mig.
Det har de definitivt. Og poenget er jo ikke at de skal kunne skyte gjennom her eller noe, på grunn av vinduet. Men hva faen? Jeg prøver liksom at du ikke skal dø da, det var liksom ideen min. Jeg ville heller flytta den, ja, flytt den heller hit, eller noe sånt. Hit eller bort dit. Uh-oh! Åh, vent, jeg stikk! Jeg stikk! Jeg glemte, jeg må ikke, men jeg kan spawnpeake. Og når jeg kan, så gjør jeg det. Hvem er dokk? Da slukker den der fønstret når vi står over med. Yes. Jeg har skjedd. Is there anyone here, dokk? Did you hear anyone? No. Jag sköt sönder det, men de kastade in granater. Why are you looking at flank when there is no one here? Yeah, I'm searching for them. I take it back. LMG, murder them ready! Yes. I take it back. I just wanted to spawn peek. Could I have another one, baby? Another one? Just one for the good luck? Baby. No. Yeah, baby! En no. Uppe på taket och en nedanför på gården. Uppfattat, vi rör oss. Vad drap du har nu på... Jag tror det är downa, jag fick 75. Ginge du. Uh-oh, här kommer det fler! Bye-bye. Skit ham! Vad var det? Fan, jag vill ha interrogation! Se på det här! Visst då var en jävel nere där. Nej, jag är sadist. Du ska ha sagt ibland så att jag kan skita igen. Okej. Okay. Jag var inte helt sikker. Det är overtime. Jag tror ändå jag är en sadist. Jag tror jag har ett problem. Jeg nyter når folk er sug. Når folk er megasug, da har jeg det gøy. Selvmord. Et valg. Visste du det? No problem. Jeg vet dere ville ha den informasjonen. Vi har spannet opp. Spontan banan. Jeg lurer på om de er nede igjen. Eller er det i kitchen? Hva vi spiller? Ah, secure. De er ikke steady, for å si det sånn. Da kan det være living. Er det living? Det er nede. Ah, det er helt nederst? Ok. Jeg begynte å faen av å gjøre. Skal vi bare rushe? Ja. Jag borde valt finka, men vi köpte det. Let's go! Nej, fel väg. Om jag sätter rätt väg så är det rätt väg. Okej. Okay. Rättningssansen min är nog så god. Scan kommer. Jag har öppnat main objective där då. Kan någon öppna på här? Har någon breaching charge? Ja. Kom här, kom här. Kommer. Vad säger du? Fisken är kämpad. Jag tränger ända någon till att öppna på här. Om du bara lagar en liten strimmel så jag kan nudla mig igenom. All right. Är han där inne? Ja, dock. Han har upp. Koll på dörren. Hostile activity securing the room. Ta terräng. Hostile activity neutralize the threat. Top 4 last operator standing. Lights on!
Jag gjorde bara en sån här liten... Jag fick ju en miljon kulor för att jag var blinda. Ja, jag träffade han en gång så bara devade han instantly. Han, docken på andra laget adda meg. Eller han adda meg, han prøvde å sende meg en friend request. Jeg kan ikke si det at jeg aksepterte. Jeg er klar for kvelden, så... Trevlig å spille. Ja. Det samme, jeg skal gjøre litt annet da. Yes, men vi får gjøre det her noen tilfelle. Ha det bra. Jeg skal ha meg en pause. Bye bye. Takk for games.